Kommer jobba idag, men jag kanske kommer imorgon, men känner mig sämre igen. Och du vet, handlar med en annan man som ringer med ett annat arbete och säger: jag kan inte heller komma jobba idag, för solen skiner i deras vadå. Regniga dagarna ännu mera gör, så jag är ledsen. Att handla om människan som börjat minnas människan igen. Börjat handla om människan, eller hur ni är. Ni vet ju precis det här. Människan börjat minnas människan igen. Tanten på snabbköpet som ville betala sin mat med var teckning av hennes barnbarn. Och när hon såklart blev utskrattad av mig, den lilla tyngd som återstod i henne ursäktade sig och sa att jag kanske kan äta någon annan. Annan dag, du bara stod där, fast du alltid trott att när du väl gällde så är jag som var som kommer stå, så stod du bara där tills du kom ihåg att diksa inte är någonting man får, utan någonting man ger. Så du gick fram till tanten och du tog henne i armen och du betalade för det smart bara med ett leende, och kassörskan var då bara med ett leende, och du slängde lite nonchalant åt henne diksa på vägen ut. Och ni gick inte ut genom dörren. Men när ni flög ut genom dörren, och där ute där stod frälsningsarmén och den gamla rektorn som trodde du skulle hamna i fängelse. Bara när de låg tåg ur sina stilar, de såg er flyga mot himlen som röda ballonger. Än så, baby. Och fast att du var lite blyg, så kunde du inte låta bli och sträcka upp armarna så här i luften. Och från en blyg till annan säga ja. Nu håller på den här lilla gästa parents grejen på att ta slut faktiskt. Det enda som kommer att återstå nu, den där arkediktion som kallas.
livet.